Allt det här tillhör anläggningen. Så köper man det, då får vi allting. Hvor længe har der stadig egentlig været lukket? Det har aldrig været åbent for allmänheten. Nu är det galt. Vidste du godt, at sælgeren er død? Alltså, ägaren är död. Säljaren är någon syrra som bor i Frankrike. Der var en lyd i nat inden for den der dør. Ved du, hvad det er? Nej, jeg har ikke hørt noget. Vad gör vi? Tror du att detta är en trollkniv? Plocka upp kniven, säg. Kom igen då. Jag kommer från Stockholm med så jävla kläffigt inne här. Jag har någonting med hans öga. Jag drömde att någon satt på mig och ströp mig. Liksom. Røbte 3 gange om dagen. Mikael, den dag. Vi ska gifta oss. Gud, hvor roligt. Er Marit tilbage? Nej. Husker du at tage din medicin? Jeg spurte forresten Dag om hva som skjedde der oppe. Det var visst en hel familie som døde. Dag sier du ble drept. Jeg kan bare mærke i min krop, at jeg ved, at det her det er et bad place. Kan du sette opp en sånn her vi kjenner det? Då ser vi om det är någon jävel som går in och ut. Børn. Kom ind. Hey. Kælderdøren så åben. Hvad? Jeg har lige været derude i kælderdøren. Den er åben. Kom. Den var åben lige før. Der kom ud, der åbnede den. Det gjorde den. Hej. Du sätter på dig skorna. Jag vill att du följer med oss. Följer med? Hvorfor det? Därför att jag vill att du öppnar källardörren. Det är en massa oväsen där nere. Uvæsen i kjelleren? Ja. Det er ingen i kjelleren. Det har ikke vært noen i kjelleren på mange år. Ikke jeg engang. Jeg har ikke engang nøkkel. Okej. Kanske jag kan få låna din nyckelknippa och kolla själv. Hva er det her for noe? Sier du at jeg står her og lyger? Er det det der? Da kan du bare gå. Hva er det her for noe? Vil du slåss? Din jævla svenske hestkuk. Er det det du vil? Jo. Er det det du vil? Nej. Vil du det? Hästkuker. Idiot. Någon var väl på väg upp från källaren och hörde dig och tveka och stängde dörren igen. Lova att det är den där jävla Erki. Du får ta honom på bargärning imorgon. Det var altså noget andet. Jeg hørte nogen, der græd. Det kan vara vinden, det kan vara gässan. Det kan till och med vara Frank. Det är ingen som sitter i källaren och skriker.
inte släcka lampan? Nej, jag vill gärna ha den sönder. Natt. Godnat. Ska du ansöka till längdskidlandslaget eller? Det är fan det värsta jag har varit med. Hej. Hvordan går det? Det går rigtig godt. Det går bra. Vil du ha noe å drikke, eller? Hvis det hjelper. Ja. Ja. Yes. Sånn. Trøkksøle. Tack. Vad gott. Jeg vil spørge dig om noget. Ja, selvsagt. Den der familie, der døde. Ved du, om der er nogen, der ved mere om det? Jeg vet ikke så mye om det, egentlig, men jeg kan høre litt rundt for deg. Ved du det? Ja, det kan jeg gjøre. Fedt. Ja, ikke noe problem. Videoövervakning. Ja, Frank och Johan har satt upp kameror. Jaha, var har de satt upp dem någonstans? I korridoren tror jag. Någon merstans? Jag tror de har satt upp en i din dusch också. Haha, jättekul. Ser du några norrbaggar eller? Nej. Det är inte mycket att göra, för kolla igen senare. Hörru, hur är det egentligen? Hanne har haft en lillebror som hette Jakob. När hon var 12 och han var 10 så dog han i en båtolycka. Han drunknade. Det här har ju liksom inte Hanne kommit över. Och hon har mardrömmar och har jättesvårt att sova på nätterna. Hon käkar medicin och det blir hon ju lugn av, men det är på gott och ont för den medicinen dämpar ju alla hennes känslor liksom. Så, ja. Ja, alla har ju sitt, antar jag. Jag vet inte vad det beror på riktigt, men Jessan är inte helt frisk heller om det är någon tröst. Nej, jag hör ju. Nej, du har ingen aning. Jag har väl en jävla aning. Hon bet nästan av med fingret igår. Nej, men vadå? Det är ju olagligt det där. Nej, båda är ju med på det. Är det? 100%. Har hon sagt att du ska säga så? Nej. Ja, Johan? Hanne? Det är enkelt. Survival of the fittest, det är den starkaste vinner. Och det gäller väl både djur och människor? Nej, det gælder både dyr og mennesker, men survival of the fittest betyder fittest, not strongest. For eksempel så
Man har studeret ulveflokke, og man troede, at det var den ulveunge, der var stærkest og vildest, som ville blive alfa. Men man fandt ud af, at det ikke er rigtigt. Det er den ulveunge, der sidder over i hjørnet og holder øje med de andre. Finder ud af deres styrker og deres svagheder. Det är den der bliver alfa. Ja, jag tänker bara på alla flyktingar som kommer hit nu till exempel. Det är de starkaste och driftigaste som kommer hit, som pallar att ta sig hit. Och det borde vi bara vara glada över. Ja, eller de heldigste, der kommer hertil. Og det er i øvrigt også ligegyldigt. Det, der er vigtigt, det er, at vi tager imod dem som en del af vores flok. Fordi hvis vi ikke gør det, så er det ligegyldigt, om de er stærke eller heldige. Det er bevist, at vi er genetisk programmeret til at løfte i flok. Vi klarer os bedst, hvis vi arbejder sammen. Ja, men Hvis du tror på survival of the fittest, hvad er det så det, du laver? hvis du forsker i fostergenetik, så du tager syge fostre ud, inden de overhovedet får chancen for at leve. Det er dit job. Så Ja, du vælger, hvem der skal leve, hvem der ikke skal leve. Hanne. Jeg vælger ikke noget. Det er forældrene, der har et ansvar. Är det lunch? Finns mer om du vill ha. Nej, jag är inte så hungrig. Jag har precis haft ett samtal med min advokat. Och det visar sig att någon har lagt ett anonymt bud på anläggningen. Vad? Det är sant. Fan, vad märkligt. Visst är det märkligt? Eller hur? Och det som är jävligt konstigt med det är ju att anläggningen har varit stängd i 20 år. Och det finns ingen annons på nätet. Så de enda som vet att vi skulle kunna köpa det här, det är vi. Finns det någonting som jag kan göra för dig just nu? Vad menar du? Kan jag hjälpa dig på något sätt? Men du jobbar ju med fastigheter. Ja. Kan du ha hört någonting? Nej, jag har inte hört någonting. Du har inte hört någonting? Nej, jag vet ingenting. Okej. Hej. Skal du med? Nej, jeg bliver hjemme. Er du sikker? Jeg er virkelig øm i kroppen. Træt. Ses. Ska du inte följa med? Nej, jeg bliver hjemme. Jeg er virkelig øm i min krop. Jeg skal bare slappe af. Okej. Vill du att jag ska vara kvar här med dig? Nej. Vi skal ud og filme bakkerne, ikke? Okej. Ses sen då. Pas på dig. Hej. Hei. Så fint du kunne komme. Jeg fikk vite hvem som ledet utredningen på alle de drapene. Gjør det? Broman. En personert politimann. Han bor på andre siden av fjellet. Hvis du har tid, så kan vi jo stikke dit og prate med han. Ja. Ok, herlig. Sett deg på skutteren. Vil du kjøre, eller? Det har jeg aldrig prøvet. Nei, sett deg frem, så kan vi vise deg. Tag lige briller på. Skal vi se. Her er gass, og så er det brems. Og så er det bare å skru på. Bra! Ser ju grymt ut ju. Det är så skönt. Säger du? Det är skönt ju. Ska vi inte köra lite hoppist? Pallar du det? Ja, men Men pallar mitt tempo? sluta. Ja, kör. Jag vet att jag är bäst. Kom igen. Jag var med att hitta familjen. Mamma, pappa, 2 barn. 10 och 6 år gamla. Det var fan det värsta jag sett.
Blev du dräpt? Ja, kvävda. Strypta och hittade dem sittandes uppställda mot väggen så här. Satt och höll varandra i händerna. Utredningen blir ju sekretessbelagd och offrens ringa ålder. Så att... Var der nogen mistænkte? Ja. Helgesen. Entreprenören, han ägde Svartsjön. Han omkom innan han blev åtalad. Blev mer eller mindre galen. Dränkte sig i Svartsjön gjorde han. Tillstår han? Nej, det skulle jag inte säga. Det finns timmar av videoinspelat förhör, men han sitter mest och svamlar tycker jag. Skulle räkna honom som otillförlitlig. Tokig. Må jeg låne det? Båndet? Nej, självklart inte. Det är ju sekretessbelagt där. Varför är du så intresserad av det här? Hvis du får hørt Helgersen, hvordan kunne han så drukne sig selv? Var han ikke anholdt, eller hvad? Nej, nu räcker det. Jag har sagt mer än vad jag bör vara. Jag vill inte hålla på och rota det här. Det är... Ni måste förstå att det här är som ett stort sår för hela bygden. Har du mere kaffe? Hvis der er? Ja, självklart. Förlåt. Tror jag har mandelkubb också. Tycker ni om mandelkubb? Absolut. Hjälp dig, hvis der er. Ja, vad snäll du är. Selvfølgelig. Det är här ute, till vänster ute. Helgersen. Då påbörjas förhör med Odd Helgesen. Dagens datum är 26 januari 1996. Jassan, det är nu vi kör lite spa, bastu, bärs. Jag är för trött, alltså jag ska ta en powernap. Lång dag. Är det det ni kallar det? Powernap? Jag ska inte knulla. Powernap. Kan du berätta vad som hände dagarna före att anläggningen skulle öppnas? Det var ju ingenting när jag köpte Svartsjön. Det var ett gammalt psykhem som åkte på hus från 50-talet.
Så sen måste vi bygga om allt selv. Kan vi hålla oss till de senaste dagarna bara? Ja. Några. Senaste veckan? Det var väldigt mycket som måste göras. Så jag... Hej. Hej. Vad kollar du på? Helgesens förhör med politiet. Mhm. Hur fick du tag på den? Jostein og jeg, vi tog op til den politibetjent, som førte efterforskningen i dag. Det er hans bånd. Just det, den här skoter. Killen. Ja. Okej. Varför hjälpte han dig med det? Fordi jeg bad ham om det. Så det här med träningsverken, det var bara bullshit eller? Nej. Undskyld. Men kan du inte släppa det här nu? Jag tänkte vi skulle hitta på någonting. Jag ville att du skulle komma hit och njuta i fjällen och allt det där. Vil du ikke vide, hvad der er sket? Altså, nu ved jeg for eksempel, at familien blev kvalt. Og Helgesson blev anholdt for det. Varför dömdes inte han då? Fordi han begik selvmord. Han druknede sig selv. Ja, men då är det ju klart. Case closed. Han tog livet av familjen och sen tog han livet av sig själv. Han var ju en galning. Hvor vidste du det fra? At han var gal? Hvad? Ja, men Hvor ved du det fra? du stänger av den här nu. Okej. Senaste dagarna alltså. Kan du berätta lite mer konkret? Vad tror du att du ska någonstans då? Ja, det är ju så otroligt mycket vackrare än vad man kan se på bilderna. Det går inte att jämföra ens. Ja, alla verkar gilla stället som fan. Alla har jättetrevligt här uppe. Och jag har friat till Hanne. Hon sa ja. Jag friade till Hanne. Och ja, hon sa ja, såklart. Ja. Vi hörs. Jag älskar dig. Vad gör du? Jessan.
tittar du på? Hallå? Jessan. Jessan. Var ska du? Jessan. Jessan. Vad håller du på med? Hallå? Vad gör du? Vad är det? Du har gått i sömn. Tror jag. I lekrummet. Okej. Jag fick byggetillåtelse. Det var Johansson från kommunen som var här. Han kunde se potentialet i stedet. Ikke bara som vinter och snälla. Kan vi få hjälp? Hjälp! Och Johansson, han var på anläggningen med hela familjen. Ja. Kan du berätta vad som hände med dem? Jag dräpte dem. Du dödade familjen Johansson? Ja. Hur gick det till? Men det var lätt. Jag kvälte pappan när han sov. Och då vaknade mamman. Hon var svag. Barnen var väldigt små. Väldigt små. Så jag kvälte dem. De var små. Och de ville sitta inte varandra, så jag satte dem inte varandra. Varför dödade du dem? Jag ville inte det. Nej. Nej. Jag förstår. Men du gjorde det? Jag vill inte. Jag vill inte. Sen. Vi får hjälp! Hjälp! Kom igen nu. Hej. Det var en jävla tid. Tryck på play. Fortsätt titta. Vad är det här? Kolla.
I 1 timme var du nere i källaren. Vad gjorde du där? Ja, jag har inget som helst minne av att jag har varit där nere. Du har ingen minne av att du var nere i källaren. Vem är det på kameran? Du har gått omkring nere i källaren i 1 timme. Och du har ingen minne av det här. Om det är så att du har varit nere och inspekterat, för du är den som har lagt budet. Om du har gått bakom min rygg, då är det här ett jävligt bra tillfälle att säga det till mig nu. Johan, jag går i sömnen. Du vet ju det. Jag vill att du tittar mig i ögonen. Och säger att du inte har lagt budet. Kan du ta av dig blott? Så, där. Jag har ont i huvudet. Det är linsen. Vad fan, det är därför jag ligger ner och vilar hela jävla dagen. Varför skulle jag gå bakom din rygg? Du skulle ju komma fram förr eller senare ändå. Hur lojalt är det? Behöver du hjälp? Vi kan buda på en gång. Om du vill. Nej. Jag skulle vilja att du gör mig en tjänst. Ja. Det här klippet och ögat där, att vi vill inte nämna någonting för Hanne. Nej. Hon blir så jävla nojig. Mm. Det är lugnt. Hej, Dusten. Hej, till mig. Hej. Hej. Nå, men jag vill bara lige sige, at jeg har set båndene med Helgersen. Og jeg tror virkelig, han var sindssyg. Okej. Ved du, om din bror kendte ham? Om Dag känner Helgesen? Nej, han är inte det. Altså, måske var det bare en sindssyg mand, der slog en familie ihjel og druknede sig selv. Ja. Men hva med alle lydene i kjelleren og tegningen og sånn, da? Jeg ved det godt. Men altså, en tegning er jo en tegning, ikke? Og det kan være, det er Ærke, der er rundt ned i kælderen. Kanskje. Ellers så er det en app her, da. Det er mange som tror at det finnes en app her på Svartsjøen. En æpar? Ja, en gammel samisk myte. Hvis et barn har blitt drept, og så går det igjen, så er det en app her. Den vil ta noen andres sjel. Og hvis du ikke vil gi din egen, så må du ta noen andres. Hallo? Hanne? Hallo? Alltså jag har typ känt dig hela mitt liv, men jag har aldrig sett dig simma. Ja, men vadå? Det är klart jag kan simma. Fet musik. Välkommen till 9:e. Jag tycker jag är så lurig. Ganska lurig. Jag är lurig. Varför då? Därför att... Vill du ha? Jag har en tanke om det. Chilla med det ikväll. Så kan vara hyfsat pigga och fräscha imorgon. Kom igen nu. Nej, Kom igen nu. inte ikväll. Sluta vara så tråkig. Jag vill inte ikväll. Snälla. Fast det är redan för sent. Vadå för sent? För att jag har redan tagit. Nej. Jo.
Kom, dansa. Så du siger til mig, at du overhovedet ikke har forstået noget af det, jeg har sagt til dig på turen? Nej, jag förstår väldigt lite. Men du förstår godt, hvad jeg siger nu? Ja, jag förstår vad du säger nu. Men det är väl inte så konstigt, det är ju väldigt grötigt. Det är lite utydeligt måske, men det är ju samma språkstamme. Nej, det fattar jag inte heller. Men jag vet inte, jag hörde någonstans att barn i Danmark lär sig prata senare än andra. Okej. Det är inget fel på ert språk, men det är jävligt otydligt. Nej, men det giver jo ingen mening. Hvorfor skulle børn ikke forstå deres eget sprog? Jeg tror, jeg tager noget mere rødvin. Hej musiken. Försiktigt att inte ramla. Hun er, hvad morfar vil kalde øretæveindbydende. Hvad er det der? Jostein, han siger, der er en ægepar på deres sted. En ægepar? Ja. Det er en myte om dræbt barn, der går igen. Okay. Kan du huske den der familie, som alle tror bare forsvandt? De blev kvalt. Dræbt. Her. Okay. Okej, ta det lugnt. Det räcker. Jag sa. Jeg tror virkelig, det er deres børn, der prøver at få kontakt til os. Det må det bare være. Ja. Selvfølgelig er der et kvalbarn, der prøver at få kontakt til os her. Jag sa. Jeg døde bare. Jeg døde bare. Vad säger du? Jeg døde bare. Jag sa. Jeg døde bare. Har du lugnt? Jeg døde bare. Har du lugnt? Stanna. Jeg døde bare. Stäng av musiken. Lugn. Vad ska man göra? Få hende op på hendes værelse. Försiktigt. Kom. Jessa, ta det lugnt. Løft hende op. Pas på hendes hoved. Så. Ta det lugnt. Tag hende i benene, Johan. Är hon okej? Hun er okay, hun sover nu. Har I taget noget? Ja, vi tog varsin E tidigare. Men jag känner inte ens någonting. Jag tror inte att det var det. Hvad med barnet? Hvad mente hun med det? Ingen aning. Alltså, vi har inte känt varandra så länge. Jag vet liksom inte så mycket om hennes förflutna. Kanske vore bra om du tog reda på lite mer, eller hur? Kan jag gå in till henne? Ja, selvfølgelig. Hur är det? Fan. Det är ju inte ditt fel. Nej, men jag var så jävla trött på det här. Mette. Nej, men vänta. Mette. Mette. Ät rätt.
Det var lett. Jeg kvelte pappaen når han sov. Og da våknet mammaen. Hun var svak. Og barna var små. Så jeg kvelte dem også, begge to. Og de var små. Og de ville sitte ved siden av hverandre, så jeg satte de ved siden av hverandre. Jeg ville ikke det. Jeg ville ikke. Jeg ville ikke. Om du känner till en medicin som heter Sotepin. Gedik Jämit. Vad är det? Jeg vet om noen som kan hjelpe oss, kanskje. Släpp mig för fan! Stats! Det här känns jävligt otryggt. Du är ju fan värre än Helgesen nu. Jeg ville ønske, at jeg aldrig var taget med. Vi går derned nu. Jeg henter de andre.